Iguanfitt är en, jag tycker man ska kalla det en systemsjukdom, som egentligen bottnar i att det bildas defekta eller aberranta IgA1-molekyler till stor del i tarmen. Man kan säga också att iguanefrit är den absolut största glomerulära sjukdomen i världen som leder till njursvikt. En del, ungefär hälften av alla patienter, går med en ganska stabil njurfunktion under lång tid. Har bara episoder av blod i urin som är den vanligaste triggerpunkten för att utreda de här patienterna. De får plötsligt hematuri. Hälften av patienterna har ett mer progredierande och lite mer allvarligt förlopp och har proteinuri och högt blodtryck som är de viktigaste riskfaktorerna för progression av den här sjukdomen. Och uppvisar då också en gradvis tilltagande njursvikt. Och många hamnar sedan då i den situationen att de behöver dialys eller genomföra en njurtransplantation. Nefecon är ett budesonidbaserat läkemedel som dämpar inflammation i tarmen och har tidigare använts just vid vissa typer av inflammatorisk tarmsjukdom såsom ulcerös kolit och morbus Crohn och andra sjukdomar. Det är ett kortisonliknande medel, men det metaboliseras i väldigt hög grad redan i första passagen i levern, alltså, så att de systemiska kortisonbiverkningarna minimeras. Och det var liksom kloner i hela. Kan man ge ett kortisonpreparat men där man inte får så mycket systemiska biverkningar, då var det här medlet idealiskt genom att det verkar lokalt i tarmen som en, kan man säga, som en tarmsalva, och sen så bryts det ner direkt när det kommer i levern, det mesta av läkemedel. Och det har haft sin effekt i tarmen, men inte systemiskt, och det var ju helt idealiskt. Och för patienter med iguanefrit i framtiden så kommer det här kunna innebära att åtminstone tiden fram till att man behöver dialysbehandling kommer att kunna förlängas avsevärt. Det vi har sett i den stora pågående studien nu som heter Nefegard, liksom i den förra som heter Nefegan, är ju att det verkar som att vi får en total stabilisering av njurfunktionen och proteinurin går ner. Och beräkningarna pekar mot att det kommer att handla om en 20 års förlängd tid innan man behöver hamna i dialysbehandling eller kanske behöva transplantation. Och det är ju enormt mycket vunnet med det.